Hur berättar man sin serie? Från vilket perspektiv gör sig historien bäst? Kanske byter man helt håll och ser dessutom allt lite underifrån för att förstärka en stämning. Byter till grodperspektiv. Ja, det finns mycket man kan vilja ändra på när man väl kommit en bit in i skissandet. För länge handlar det om just skisser som blir mer och mer detaljerade, får mer och mer på sig. Jag sätter kläder på min släckgubbe. För att ska ha på sig den här dagen till exempel. Men är det lättare att göra det när man har först gjort en streckgubbe eller? För att om man bara gör så här, bara rita på, då vet man inte liksom inte riktigt hur till exempel armen här ska vara. Och det är mycket lättare ifall man har så här streck man kan rita efter. Vad gör du för något? Jag gör mönster på min matta. Varför det? För det ska se snyggare ut. Det ser så tungt ut så här. Så tänkte att det borde finnas lite. Är det något mer som fattas på den där rutan? Ja, kanske lite skugga här under hennes fötter och sådär lite mera. Så allting blir mer och mer noggrant hela tiden? Ja. Men det här är fortfarande bara blyerts? Ja. Sen ska jag fylla på med tusch. Och sen kanske jag kommer på någonting nytt så ritar jag till det och då blir det mera. Det blir bättre då. Bättre för varje gång? Mm. Och sen kan du titta på klockan, kan han ha en sån dubbel ansikte. Åh, nu kommer jag för sent till plugget också, typiskt. Då får vi se, nu sitter de lite lustigt här i klockan varandra. Oj då. Alltså... Vi, pum pum pum. Det är lite ballon. Ja, ja. Vi tänkte... Ja, tänkte vi. ungefär något sånt. Ser lite så här fundersam ut. Det är första gången han funderar i sitt liv. Skit. Snäppigt. Och hur blev det då? Stryk under blev det då? Komma Tobbe kanske till och med liksom. Det här är ju bara för oss, det här jobbet som vi gör här. Men alltså när vi kommer ihop, alltså för när man, jag sitter hemma och förbereder det här, då kan jag vara rätt seg och vara långsam ibland. Men när, det är någonting som händer när vi träffas, att då blir det lite kvicksilverbetonat. Att det går fort, alltså. Vi tror vi hetsar varandra på något vis. Att det, just vårt gemensamma jobb, där, då är det en jävla fart. Men du ska inte... Tja, alltså, han kanske... Tja kanske mer. Alltså, han prövar lite ordet. Det är ett nytt album. Vi är nyfikna båda två vad som ska hända. Varje vecka. Plötsligt så säger någon någonting som vi knappt trodde att det skulle ske och sånt där. Och ju att göra en serie som är Vadam som handlar om kärlek och tjejer och killar och uppväxt, alla de här sakerna. Alltså grejer som kan vara ganska pinsamt att prata om. Vi måste nästan. Det har gjort att vi har avslöjat en hel del av våra egna pinsamma upplevelser. För att vi måste veta så mycket om varandra för att kunna göra en serie om det ämnet. Ja, men kan vi inte låta honom säga det där pinsamma som du sa när du gick i sjuan och hon stod där och du tappade brallor ungefär. Så att man får större värld att hämta inspiration ifrån när man känner varandra. Det är Adam då, eller?
en av de serier vi gör. Den serie som vi mest känner för själva. Den går i Kamratposten och som har... Där läsarna är väldigt aktiva och de skriver mycket brev och de har förslag på vad som ska hända i serien. De reagerar på det som har hänt i serien och de berättar om sig själva mycket också. Så att vi lär ju känna en massa barn som vi aldrig sett via de här breven. Och det, ja, det ger ju jättemycket idéer. Kanske blir lite tjafs. Och sen är hon i bild och ser olycklig ut. Alltså. Att det är pum-pum. Hon är kontaktiv. Pum-pum-pum. Mm. Nej. Nej, punkt. Alltså det är nästan lite till stor bubbla. Ja. Men han är inte kvar, tycker jag. Nej. Han har gått ut i Han har redan gått runt hörnet. Och hon står kvar. Och känner att, precis som jag trodde. Mm. Allt är skit. Mm, det kommer aldrig gå. Så vi berättar mycket om kärlek, om känslor. Och då... Så just ansiktsuttrycken kan vara väldigt talande. Vi har en hel del stumma bilder så att säga där man bara får läsa hur seriefiguren känner sig i ansiktet. Ibland är det bäst att inte ha en replik. Istället för att, vad ska hon säga här när hon blir så ledsen? Hon kanske ska vara tyst. Då kanske man verkligen förstår att hon är ledsen för att hon inte ens kan komma på något att säga. Och så där håller vi på. Så att ibland är det bästa som händer är att vi stryker repliker. Ta bort text. Det är mycket vanligare att vi stryker ner, att vi tar bort repliker eller korta repliker än att vi ökar på det så att säga. Man berättar, slutversionen blir ofta att man berättat mer i bild än vad man gjorde på den första versionen. Kanske vill man ha fler finesser i sina bilder. Plantering kallas det när man låter något vara med, som egentligen inte är så betydelsefullt för en längre fram i berättelsen. Spännande. Det här är min första ruta jag ritar här. Och sen så kom jag på att det vore mycket bättre om man tog en skum så här gubbe. För att man fattade mycket mer om man tog med en skum, med skumman. Så de som läser den här serietidningen, de fattar att han ska ta den här cykeln. Han ska kika lite. Fast ibland kan det vara bättre att vänta med att visa något. Här hittade en av min pappas kompisar en orm och så gjorde jag så här en så här ormen på direkten så. Men sen så kom jag på så lite senare att det ser mer så här häftigare och mer spännande om jag gör först ett ansikte och man vet inte vad det är, det blir så här som bara ser alldeles skräckslagen ut. Ja, och sen nästa bild då ser man att det är en orm. Det som gjorde att massor av människor började läsa serietidningar, det var den här tidningen, Action Comics från 1938 med Stålmannen. I serietidningarna gjorde man för första gången serier som var direkt för barn. De som hade funnits tidigare i dagstidningarna var egentligen mest för vuxna. Eftersom Stålmannen blev så populär började det ges ut en massa andra tidningar som var imitationer av Stålmannen. Och på så sätt skapades en hel serietidningsindustri. I Amerika handlar de flesta serietidningarna fortfarande om superhjältar. Många vuxna trodde att det var farligt att så många barn hade börjat läsa serier. Precis som en del idag tror att det är farligt att se på video eller att spela rollspel. En del serier, framförallt skräckserierna, var också ganska otäcka. I Amerika skrev en psykolog en bok där han påstod att man blev kriminell av serier. Också i Sverige kom det böcker som varnade för serieläsning.
För att skydda sig mot kritiken skapade serieförlagen själva regler som de var tvungna att följa. Tyvärr ledde det till att tidningarna blev tråkigare och sämre eftersom de bästa tecknarna och författarna i protest slutade rita serier eller slutade göra sitt bästa. Ett resultat i Sverige av all diskussion om serier var att tidningen Tuff och Tuss startades. I den gick bland mycket annat en serie av Rune Andreasson som hette Teddy. Den var en av hans första försök till Bamse. Tuff och Tuss fanns bara ett par år under 50-talet, men Bamse är fortfarande en av de största serietidningarna i Sverige. Men allra populärast har sedan den startades 1948 varit Kalle Anka. En annan som varit med länge är Fantomen. Den är från början en amerikansk serie, men görs numera till stor del i Sverige. En av de bästa Fantomentecknarna är svensken Hans Lindahl. Den svenska Fantomen skiljer sig på många sätt från den amerikanska. Att Fantomen skulle gifta sig och skaffa barn var dock en idé av amerikanen Lee Falk. Det var han som hittade på Fantomen en gång i tiden. Idag tycker nästan ingen att det var en bra idé att Fantomen fick en familj. Och många tror att det är därför som inte så många människor köper tidningen längre. Blyertsteckningarna blir mer och mer färdiga. Mycket suddas bort, en hel del kommer till och vissa rutor görs om helt för slutversionen. Jo, här var det ganska så liten så jag tänkte göra den lite större och mycket mer noggrannare. Sen tyckte jag att den ska vara lite längre fram här då, istället för att låta bak. V-jeans? Min pappa hade såna. Och sen har jag gjort innan och tänkt hur den ska se ut. Det här var min första skiss. Sen så gjorde jag om den. Och det här är den andra. Vad är det där för något? Det. Uh-huh. Det är en tumme som har blivit avhuggen och flyger iväg. Och den hade du inte med i första versionen? Nej. Hur kom du på att du skulle ha med den då? På den här bilden ser man inte alldeles för mycket att det är en tumme som flyger iväg där. Jag vill visa upp den lite mer här på den här bilden. Så du förtydligar vad som har hänt? Du kan lära dig ännu mer om att teckna serier genom att skaffa den här boken. Puff, lär dig teckna serier heter den, precis som tv-serien. Den kan köpas i bokhandeln eller från Utbildningsradion och oss kan man ringa på telefonnummer 020 58 58 00.